Ismael matar fram på nytt. Får fram bollen den här gången till Antonsson som sätter fart. Marcus Antonsson. Straffområdet finns på Papadjouf. Kalle Johansson fyller på också. Antonsson! Ja, det där är en målskytt. Marcus Antonsson, 1-0 i 12:e minuten. Kalmars vassaste målskytt under fjolårssäsongen gör sin andra fullträff i år. Och visar klass i det här avslutet. Ja, Bindelöv emot sig. Men lyckas komma förbi. Och pressar in den här bollen med ett stenhårt skott. Som Chensinski inte kan stoppa. Det här är ett klassavslut utav Marcus Antonsson. När han ger Kalmar FF ledningen på Guldfågeln Arena. 12 fullträffar i fjol.